Voilà. Nämen. Men älskling, den är ju så ny. Nej, den är bättre. Ska vi... Ja, ja. Vad fin den är. Bra ring. Tryck med foten. Det håller den för nu. Förlåt, älskling. Skrik inte! Det här är inga problem, det här fixar jag hur lätt som helst! Sen att du inte hade råd med någon hemförsäkring, pappa. Det, börja inte tjata, du också. Det är väl inga problem, det är väl antagligen bara en propp som har gått. En? Det är ju mörkt i hela kvarteret. Jaha, och...